sheep fick en läpp i skogen. Du går väl inte i min toalett? Nej, det... Eller... Var är jag någonstans? Jag är så fingin jag... Nej, men... Jag, vad ljust det är! Jag måste sätta på mig solbrillorna! Du sätter på min toalett! Nej! Hallå! Kom tillbaka! Ursäkta mig! Du kan få låna toaletten när jag är klar. Okej, men det ska gå fort. Inget går fort i min värld. Kalsongerna, extra kalsongerna. Jag menar hatten. Förresten, var är jag någonstans? I södra djungeln i Afrika. Men då är det ju flera mil härifrån. Flera tusentals. Nej. Hur ska jag ta mig bort härifrån? Ja, nu är det din tur i alla fall. Fy vad äcklig. Strunt samma, jag har redan bajsat på mig. Okej då. Jag kan visa dig runt. Ja, det låter bra. Då har jag inte gjort att jag kommer hem. Nej! Kom till... Det här är min midsommarstång. Men det är absolut inte träd. Döm oss inte. Okej, men det ser ut som ett träd. Bajs. Och här har du en fin utsikt över savannen. Här finns det lite elefanter och sånt. Och sköldpaddor! Det är faktiskt värst vad det prasslar i den här lilla djungeln. Det ser inte ut som det, men ja, det är en trygg djungel här, va. Och vart ska vi nu då? Jag vet inte. Det här är faktiskt min egna plats i djungeln. Ja, men vi kan väl gå till ditt hem eller något? Mitt hus ligger där borta. Okej! Ja, då går vi väl. Nej! Nej, tjej! Ja! Ach, nej! Jag ska vara så snygg. Mitt hus. Lyxigt för att vara en djungel. Ja, jag hittade den längst ner i djungeln. Det är väl en 342? Ja, det är. Visste du det? Ja, för att jag är expert på såna här coola maskiner. Det är bra. Är det här ingången? Ja, ursäkta röran. Det är ingen fara. Ja. Det var ju lite sönder, men det är i alla fall städat här på 40 år i alla fall. Ja, mitt hus, alltså, det är inget hus ens, men en soptipp. Nej, jag menar, ja, det är ett hus, men... Jag har bara bott här i några månader. Ja, men då har du det väldigt lyxigt för att vara några månader. Du är riktigt rejäl på att störka ner, kan man nog säga. Hur kom du ut? Jag tog vägen tillbaka. Smart. Ja. Min hjärna är lite korkad ibland, men... Det här är typ min trädgård. Här ligger mina träder och sånt. Jättelyxig. Lyxig. Lyxig och lyxig, men ja... Men det här måste ta på oss hela fixa. Det ligger nära ett farligt träd där det kan växa upp ormar.
Orma, vad är det? Orma, det är en farlig art som finns i djungeln. Oh! Om det biter dig så kan du dö. Ja, jag blev uppäten av en sån en gång. Jag menar, nej. Alltså, jag, självklart, jag har ju inte ens sett en sån i mitt liv. Jaha, okej. Okay. Ja, men hur som helst. Tack så mycket. Ja, jag måste påbörja min långa vandring hem nu. Men tack för allt. Ja, hej då. Ja, vi kanske hörs någon annan gång. Ja. Ha en trevlig resa. Ja, tack snälla. Ah! Vem tror du att du är? Ja. Ah!